Men skulle inte du passa en sån här prins Valiant-frilla då? Jo, men det är ju par. Alltså parser är ju där. Men då ska man ju ha en sån här liten lugg högt uppe typ så här. Ja, en sån här liten rulla. Ja, ja, fast grejen är så här, man kan få till, man du kan finns... få en sån feeling utan att göra den luggen. Där är ju väl lite så här liksom renässans. Ja. Jo, lite, men jag vill ha den här lite, ja, det vill ha, han vill ha en sån här liksom så här upprullad, ja, kort Gustav, ja, Vasa-lugg. Ja, nästan. Fast det är som lite rullad, ja, så. Det är så jäkla kul att Bingo kommer här och ger dig väldigt bra inspiration. Eller hur? Jag märker att vi sitter här och har djupa samtal om att man ska vara ärlig mot sig själv. Och så helt plötsligt så kommer Bingo in och så pratar vi grannsex och så ska jag se ut som Gustav Vasa.